Hej allihopa! Nu har jag fixat världens bästa tävling. Det är en helt ny film som heter Förr eller senare exploderar jag. Kommer gå på bio och den 22 juni, alltså midsommarhelgen, så är den premiär. Så jag har fixat 10 biljetter så ni kan tävla om 10 biljetterna så ni kan se den här grymma filmen. Och någon som ser den så kommer det verkligen vara jag. Filmen handlar i alla fall om att allt behöver liksom inte vara perfekt, för den verkar vara så jäkla grym, jag ser trailern. Det ni behöver göra för att kunna tävla om de här biljetterna är att kommentera här nere och säga var ni bor, vilken stad ni bor och vad ni vill se i filmen. Den som gjort filmen heter John Green och han är också en YouTube-kändis här på YouTube. Så att om ni vill vinna, kommentera här nere så hoppas jag att du vinner biljett. Puss och kram, hejdå! I believe we have a choice in this world about how to tell sad stories. On the one hand, you can sugarcoat it. And nothing is too messed up that can't be fixed with a Peter Gabriel song. I like that version as much as the next girl does. It's just not the truth.